Jag tror att det är jättemånga som blandar olika plastmaterial och inte skiljer dem åt, vilket är olyckligt för de har väldigt olika riskbenägenhet. Härdplaster och termoplaster skiljer sig åt genom att termoplaster som till exempel EPS och XPS, att det smälter, rinner, har mycket lättare för att sprida sig. Det blir till en pölbrand i praktiken, det blir till en oljebrand på marken så att säga. Eller på golvet, medan härdplasterna då, som till exempel PIR och den typen av material, förkolnar och inte smälter. Vilket gör att de är mycket säkrare att hantera, till exempel på en byggarbetsplats. Mycket svårare att få eld på och brinner inte utan extern värmepåverkan och flampåverkan. Så, utan självslockning, tenderar att självslockna. Min bild är att cellplast används för all typ av plastisolering. Så oavsett om det är termoplaster eller om det är härdplaster, EPS, XPS, PIR och så vidare, så använder man cellplast som ett samlingsbegrepp. Vilket är lite olyckligt eftersom att de har så olika egenskaper i brandsammanhang. Men det är så det oftast används och klumpas ihop då.